Så god morgon. Klockan är typ några minuter efter 9. Så att jag vet hur... Oj, nu var det lite porrigt här, va? Klockan är några minuter efter 9. Vi ska bara typ ta på oss lite kläder. Så ska vi gå ner och tvätta lite. För vi måste verkligen ta vara på dagen. För idag kommer vara en väldigt fullspäckad dag. Men ni är hjärtligt välkomna att följa med i alla fall. Jag hittade precis katten ute och spontan. Hon bara, släpp in mig. Jag bara, ja katt, jag ska släppa in dig. I alla fall tvättkorgen här. Nu ska vi ta med oss den. Och nu ska vi tvätta. Liksom det behövs. Och jag tänker ju liksom vi ska åka handla. Och vi har en väldigt fullspäckad dag framför oss. Och liksom åker vi och lägger vi in den här då. Medan vi åker och handlar. Så blir det så att man gör två flugor i en smäll. För liksom hinner jag nu tvätta så blir det klart. Så man bara kan hänga upp den när vi kommer hem. För vi ska stå upp. Som sagt, 1 miljard saker att göra då. Så då ska vi gå upp och äta lite snabbt som att vi ska på julmarknad sen. Och vi ska vara jättemysigt med några vänner. Och vi funderar på att äta där om det finns någonting att äta. Det är det som jag kan se eftersom vi har aldrig varit på den julmarknaden vi ska till. Så alla bara, ingen aning. Så ska vi ifall äta lite innan. Så ifall det bara finns små till tugg. Så får man falla i sig någonting. Och då har jag varit duktig i alla fall. Igår så gjorde jag hemma och gjorde köttbullar. Och sen så kokade jag makaroner. Så att jag känner mig som, okej, var katten... så jag känner mig för som en duktig själ i alla fall. Så det ska vi äta och skriva morgonens blogginlägg. För det här gillar jag veckorna så har gjort mat över väldigt lång tid framöver. Så liksom, nu har jag fall till minst 2 middagar till. Och det är så otroligt när jag bara värmer mat. För liksom, man spenderar ändå lite tid på att det går. Och liksom, nu är det bara klart och redo. Man kan vara värmare. Det är som att jag ska åka till affären och handla. Men jag skulle först få hjälp av Linnea. Men hon kunde inte följa med sen. Så har jag fått stora äran att ta med mig pann till affären. Liksom, de bara, tänkte med dig allt, det behövs inte. Så liksom, då vill jag med kvar en påse. Jag tycker det kan ju kännas lite... Oj. Lite... Vi får inte mosa panten, för då kan man inte panta panten. Rinn inte ut någonting äckligt. Snälla, rinn inte ut någonting äckligt. Hoppas folk har skjult ut sina flaskor. Så ja, nu ska vi fall köra mot affär. Vi ska åka till Willys. Vi ska testa... Eller jag har ju själv skrattat där innan. Men innan så har vi haft något så här konstigt kort. Eller kunna scanna sitt körkort. Och eftersom jag inte har något körkort innan så har inte jag kunnat haft det. Jag vet fan inte var man skaffar det här scanningskortet. Men nu har vi ett körkort vi ska scanna. Och jag har ju som sagt med mig... Jag tänker inte bara låtsas så duktig, alltså jag är duktig, jag har med mig egna påsar faktiskt. Som tur i alla fall så här, det är ju inte någonting runnit ut i pappas bil, för vi är här på mitt boende, låter som att jag bor typ på ett hem för typ specialmänniskor. Men de sköljer inte ur sina, men vadå inte godkänns? De sköljer inte ur sina förpackningar, det tycker jag är jätteäckligt, men som tur så går ingenting ur pappas bil. I alla fall att det är en stor butik i alla fall. För liksom så här mycket folk som det är här bara idag. Alltså det är typ vad kanske på en dag känns det ju. Liksom det är folk överallt och liksom det slutar aldrig komma. Liksom man bara, men sen så är jag också på en gigantisk Willys. Så det kan ju vara lite självklarhet vart jag är på väg. Jag får till köttet i alla fall. Men det är lite kul ändå att det finns stora butiker också. De hade inga bra priser på kött tyvärr, liksom jag tänker att det inte var en människa som åker runt i olika butiker. Så liksom vi tar lite där vi hittar som är fint i butiken vi är i. Liksom ost, smör. Alltså jag tänker inte vara en sån här människa som åker runt i 15 butiker, hittar det billigaste. Nej, jag har faktiskt ekonomi till att inte göra det. Alltså jag har 2 problem just nu. För det första, jag var tillräckligt kriminell. Jag handlade för 900 spänn, jag hade glömt att skanna 2 varor. Så jag handlade på såhär manuell. Men bara, det är lugnt, det är sånt som händer, det ser inte kriminell ut. Jag bara, okej, tack. Så det är tur det. Och andra problemet, jag vet inte riktigt vad bilen står. Eller är det bilen? Jag tror faktiskt att jag ser bilen. Att jag hittade bilen. Ja, vi har handlat klart för år. Jo, och hur kanske blir det för år? Vi kanske behöver handla någonting litet igen. Och liksom, det kan jag väl leva. Oj, nu ringer någon mig. Vem är det som ringer?
Det är Moa. Hej Moa! Grejen är, vi ska ju på sån här julmarknadsgrejsen på Lasta slott. Alltså det börjar ju 12, nej det börjar 11. Men vi tänkte vi åker här klockan 12 så innan man folk gör lite på dagen. Så okay, det, jag gjorde det för att jag vill ha lite saker att göra. Och Moa ringer mig och bara, Fredrik, jag måste hämta ett paket i Ica Strömmen först. Och vi skulle ju ses hos dig 12, men det är 10. Kan du hämta mig eller runt 2 minuter senare? Så bara, men kolla med Nelly, för Nelly, det var Nelly jag måste skulle åka. Så kolla med Nelly hur hon ligger till med livet. Och så ringer vi Nelly och hon bara, nej, jag glömde bort, jag jobbade med telefonen. Jag skulle med, men jag glömde bort att vi skulle dit. Så man bara, okej. Det var kanske tur att vi ringde i alla fall, så att jag ska hämta upp dem. Alltså det är ju hur mycket saker man fick med sig. Alltså, det var som sagt, köket var ju fett dyrt. Oj, den här är ju bit fackare för mig, det var för små förläggare. Men den här blir jävla billigt ute, så den går ut imorgon. Men det är ner den här kyrkan, så jag känner 30%. Alltså, jag fick ju ändå 1800 rabatt på den. Om man fryser ner den och delar ut den sen, så kan vi använda den senare. Nu ska jag bara snabbt få in dem lite i frysen så att de blir nice. Och sen när jag kommer hem igen så får jag sortera och göra lite mer bättre. För nu slänger jag bara in dem. Det känns lite bra. Vi ska städa lite mer noga. För grejen är att mina vänner skulle ha varit här nu. Men på grund av båda var lite fel, va? Så är de ju inte här nu och jag bara, jag måste hänga min tvätt så inte jag hinner mögla. För det säger mamma, om du låter tvätt ha i för länge då kommer det mögla. Jag vill att min tvätt ska mögla. Så välkomnar vi Moa, idioten som bara, kör så här i rondellan så kommer du fram. Och jag bara, nej Moa, du vinkar till fel fucking bil. Du kan, hallå vet inte, jag hade... Moa, så där kan man inte göra till förvirrad bil. Fjärare, vi kommer bli förvirrade. Du kör extra varv i rondellen. Ja, det fick jag. Snygg inte. Du kan inte säga bara, kör vänster. Jaha, är du den andra bilen? Jag trodde det var du. Ja, vill du ringa till Nelly? Åh, hej! Vill du ringa till Nelly och se? Ja, men jag har sagt att du kommer om typ 5-10 minuter. Welcome Nelly the Octopus här. Thank you. To the world of Freddas. Jag gillar att jag satt och var beredd så här. Ja, men nu kör vi. Har du med dig vatten? Ja! Jag får... I come prepared. Och huvudstabletter om någon behöver. Ja, men det är bra. Jag har med mig halstabletter. Det är bra. Jag tuggar mig. Men nu kör vi mot Lasta! Ja, men nu är vi fall här i alla fall. Vi hittade till slut en parkering, men det finns fett många människor där som parkerar olagligt. Jag hoppas innerligt att de får parkeringsböter. Det hade varit... Moa kommer ge dem böter. Men sagt, nu är vi fall på väg. Det kommer bli jättemysigt i alla fall. Det kommer bli jättemysigt, säger jag i alla fall. Ja, det kommer bli jättemysigt. Jag når inte upp till kameran. Men du får vara med ändå. Nelly med på ett litet hörn. Tänk på korta ben. Jag är väldigt trött. Hon har korta ben, men det är okej. Det roliga är att han håller kameran så här. Alltså, jag är så kort så jag... Men jag måste ju få... Jag vill ju inte komma här för min dubbelhaka. Så ni får sträcka lite på sig. Då får inte ni någon dubbelhaka. Va? Ja, jag har precis fått också. Ja. Vi får dock se hans dubbelhaka här underifrån. Ja, men den är söt. Den heter Herbert. Vänta, vilken är Slytherin? Ja. Va? Ja. Jag är Slytherin också. Det var första testen. Jag vill ha julkola. Köp lite julkola då. Men det, jag hittar ingen, de har ju bara remmar. Det är därför jag vill ha julmarknad. Men liksom, det är fint att komma in till gamla sätt vid Norsbro. Hismas kyrtika. Vart är vi på väg? Var ska vi? Och kolla, en julgran. Jag vill också ha en julgran. Jag gillar att vi tar väskan. Ja, vi måste visa respekt för de Det här är skor med pompadourklack, 1700-tal. Och sen är det här ballerinaskor. Det där är hennes klänning, den var på 20-talet. Och att det är en 20-talsmodell, det kan man se på formen på den. På 1920-talet så halkar midjorna neråt, formerna blir lösare. Klänningarna hänger liksom från axlarna och så ner helt enkelt, så man har inget åtsittande. Thank you.
impression on the gula. Ah. Mm. Alltså de var ju lite torra. Nej. Men jag är inte min. Jag tycker de är torra för vad jag brukar baka. Den där, va? Då vill jag alltså. Då tar ju det din. Gärna. Han som var torrare. Min var jättemycket godare. Min var jättemycket godare än din. Oh my god, min var så mycket godare. Jag är så glad. Sad life, men ja. Men det var ju god i alla fall. Men alltså, jag... Men jag har ju ätit torrare bullar i alla fall, så det kunde ju varit värre. Nej, så det är... Alltså, jag menar, jag vill ju inte åka i en bil där föraren inte kan... Ja, men det är likadant. Vissa människor, de sitter ju så otroligt långt bak i bilen. Och man bara... Hörrni, vi har köpt en jävla massa godis och grejer, men ingen dricka. Hur fan tänkte vi? Ja, men lite... Jag har julmust hemma. Hemma, ja. Ja, men hemma är ju bättre än inget alls, men... Och så att det här var pepparkakstvål. Men ska vi åka och äta någonstans eller ska vi åka hem? Åh, nej, den där luktar min, förlåt. Oj, nu. Det spelar ingen roll. Säger, men åh, luktar den här mån? Vänta. Vart vill ni, folket? Oj, mint. Ja, jag vill inte. I got us, I got us. Men som sagt, vi märker oss igen, vi äter någonting. Nej, jag gillar inte den. Alltså. Men kör ditåt. Ja, men jag håller ju på, jag har fullt rattutslag. Jag vill bara inte köra in i någon. Okej, sant. Kommer den liva? Jag är så rädd. Jag vet inte hur stor den här bilen är och alltså, jag får panik. Men du kör bara små bilar. Ja, det är sant. Nej, men... Okej. Ja, utfart. Jaha. Tack. Låt. Jag vet inte kan någonting. Jag har precis kommit hem och här så har jag köpt en del amaryllis till mamma. Jag köpte en från tomte till mig själv. Jag ska förse, tycker jag var jättegod. Den är handgjord till och med, så det är lite extra charmig. För att få ut det från påsen. Jag tyckte den var hjärt och kört. Det här kan bli en Gunnar. Sen så har vi även, förutom bullarna så köpte vi även tvål. Alltså jag swishade fel. Alltså jag fattade inte. Så det var tydligen specialtvål som kostade 100 spänn. Så jag swishade 100 spänn. De bara, nej, den kostar 70. Så jag swishade lite till så fick jag köpa två. Så det är handgjord tvål här gjort av... getmjölk som jag tänkte ska ge till mormor. I alla fall jag mår precis spelat in vår video där vi testar julgodis. Oj, du vet du. Jag bara, vi kör ditt vackra ansikt. Aj! Den bara drog i mitt hår. I alla fall, och det har funnits lite goda saker, funnits lite äckliga saker. Men i alla fall, den kommer komma ut inom småning tid. Och jag är så jävla illamående just nu efter allt jag har godis. Jag var mätt redan innan. Men nu är jag bara... Är det en bebis? Det är halva... Man brukar inte lyssna på bebisen, man brukar bara känna. Men det är Albert. Lilla Albert. Och då ska vi bara röja under mest av skräpet här så att vi kan sen sätta på diskmaskinen. För den är nästan full. Sen ska vi få skräpet för min skräpvecka. För jag skulle egentligen gå ut med skräpet innan jag hämtade dem. Eller så skulle de kommit hit så jag skulle ju hunnit. Så det är typ en sån som på så här. För det är fullt. Det är superfullt. Och jag vet inte, jag blir typ skämt för det är så fullt. Men vad ska man göra? Då är vi redo för att gå ut och slänga skräpet. Så ska ni alldeles strax få se min nya vinterjacka. Så här ser den ut. Det är ju sån här modell som gör att man antagligen ser ut som att du, när man tar av den, antagligen kommer att vara superfet. Eller så kommer man supermuskulös, så det kommer inte vara någonting, alltså man ser ju inte hur någon ser ut egentligen utan. Så att det här kommer vara my winter jacket to go. Ja, nu är det cirka 40 minuter kvar innan jag måste åka och hämta mina föräldrar och deras kompis. Och försöka skjutsa dem till deras lilljud och ska ha med sina vänner. Så innan dess så tänkte jag bara sitta ner, ta det lite lugnt. Och bara chilla. Så då får vi se dessa vilda äventyrska. Alltså jag ska ju hämta Tina först vid McDonalds. Och McDonalds hittar ju faktiskt till. Mina föräldrar hittar till. Men vi ska hämta upp Tinas date någonstans. Och Tinas date bor någonstans i Ektorp. Så förhoppningsvis kommer jag få någon fin vägbeskrivning. Oj, kom det ingen bil? För bromsar jag onödan för bilen. Sen är insett att inte jag ätit sen klockan typ 9 morse när jag åt min lunch. Så att vi har väl lite mat här igen så att vi kan få äta. Åh gud vad gott det ska bli. Alltså jag är inte hungrig, jag mår typ illa. Men jag kanske mår illa för att jag är hungrig. Oh. Godnatt. Jag ska snart gå upp och jobba. Klockan ringer 6 på morgonen. Så hörs och syns en annan gång. Så får ni ta hand om er. Puss och krama. Glöm inte att trycka på kundummen. Dummen upp. Eller kommentera så hörs vi ses i en annan video. Puss och kram!